Varmt välkomna ska ni vara till kvällen. Klockan är så mycket som 18:00 och jag och Hannes har fått uppleva något av det coolaste. Och Hannes har en fisk i hoven. Ja, jag Shit, vad tjockt det var. och sprallig. Vänta lite nu har du ändrat vitbalansen här. Okej, dålig vitbalans i det här klippet. Ha! Kolla på den tjockisen. Det här är så ballt. Ja. Kan jag släppa i den? Kan vi prata lite? Ja, Om vad som har hänt idag? release it. Fint. Okej, hold on. Vitbalans måste fixas. Okej. Så, vitbalansen är fixad. Så här då. Vi åkte till ett ställe som vi har fiskat ett par gånger förut. Men aldrig från båt. Så att vi hoppade in i bilen och så åkte vi hit och så har vi fiskat. Vi fiskade först hela morgonen utan ett enda napp. Så det var lite tungt. Det var så här, fasen. Står de precis utanför någon lekvik eller vad är det de håller på med? Men samtidigt så är det jättevarmt i vattnet och vi har hört från folk att all fisk typ har lekt överallt. Kanske inte om man åker till Kiruna, men. Så att vi började nära lekvikarna och så ingenting. Vi såg någon pytteliten. Och sen så åkte vi tillbaka dit vi började ungefär på eftermiddagen. Matilda fick först någon på spinn och sen så fick jag någon liten rackare på fluga. Och sen så helt plötsligt så ser vi bara ett möckstim som bara hoppar och flyger överallt. De är helt tokiga. Och så tror vi det är abborrjakt liksom. Så det är fast vad coolt. Vi åker dit och kollar. Och det tog ju inte lång tid förrän vi såg bara en stock som ligger. Eller alltså inte en utan typ 3, 4, 5 stockar som ligger vid båten. Bara att det var gäddor då såklart. Så den första stora fisken för dagen. Den faktiskt sightfiskade jag med flugan. Bara lobba in den framför. Och så reste den så här riktigt långsamt. Och sen så bara smack åt den. Och den var 8,8. Och sen typ 3 kast efter. Vi fiskar liksom längs en gräsbädd kan man säga. Och så ner i en liten djupfåra. Typ 3 kast efter. Boom! Skittungt. Upp kommer en 8 och 9. Och sen så ser vi de här jävla stora fiskarna överallt. Alltså vart vi än åker mer eller mindre. På just det här stället så står det brutalt stora fiskar. De har varit lite skygga. Men det är många som ändå reagerar på flugorna. Och sen så fick vi några till. Matilda började med fluga och så fick hon några stycken. Och sen så bara för ett par timmar sen så bara sjunger det till Matildas spö. Och bara Hannes, jag tror att det här är i alla fall min största fisk för dagen. Jag bara, ja. Då är vi fram i hoven då. Och jag ser ju bara spötoppen bara stå rätt ner liksom. Det händer ingenting och fisken bara simmar långsamt och fint. Den rör knappt på sig och så bara djupt. Till slut så kommer den upp och bara, jävlar. Och vad var det jag sa? 115 när den kom upp. Och hon bara, nej. Och jag bara, nej okej, kanske inte. Jag kanske har lite fel så. Och sen så hovade vi den. Den låg typ halvvägs in i hoven. Så det var ett jädra om och men innan vi fick in den i hoven. Men det gick bra. Upp, väga. För den var ju fläskig som fasen också. Vi kanske kan till och med klippa in en liten bild på den. Eller den lilla filmklippet. Och den tynger vågen till exakt 10 kilo. Och då är alltså Matildas första 10 kilos fisk. Och den tar på fluga. Och sen mäter hon den. Och den är 114. Så det var coolt. Och nu har vi bara egentligen kört runt här längs den här fåran. Vi har flugit med drönaren lite och man kan ju se att det står ju mycket fiskar liksom. Vi har sett några sjukt stora abborrar. Vi har missat, alltså jag har missat i alla fall 2 eller 3 riktigt stora. Alltså de kan ju ha varit i klass med de jag fick förut eller så var de ännu större eller så var de något kilo mindre, det vet man inte. Men alltså svintungt liksom, helt stumt. Och vi ser ju de här monstren hela tiden och vi har ju sett säkert 3, 4, 5 stycken 10 till skulle jag tro. Så att det är helt sjukt, jag har aldrig sett något liknande. Och just att vi kan nästan sightfiska dem då. Men de står precis på kanten. Så det är lite klurigt att komma åt dem i och med att det är så mycket gräs då. Så man måste ner ganska långt. Och sen så verkar det som de reagerar på lite fart. Och har man ingen... Där står en gädda förresten.
Men i alla fall, de reagerar på lite fart och om man inte har en så här super snabbt sjunkande lina så kan det vara lite svårt att hålla det här djupet som man behöver då. Men det verkar ju som vi får till det ändå. Eller vad tror du, Matilda? Ja. Så att nu ska vi egentligen bara fortsätta lite. Jag släppte tillbaka, vad kan det ha varit? 90 någonting? Smällfet den med. Det är, alltså de måste ju käka alla de här mörtarna som simmar runt där. Vår plan i morse var ju faktiskt att vi skulle vlogga för det är så himla roligt att vara tillbaka på det här vattnet. Och svårt att tro det nu, men det var så brutalt blåsigt, så brutalt kallt. Det var som sagt, det kommer inte funka alls. Och det är väl nu sista halvtimman som det har blivit så här stilla. Det har liksom lugnat sig successivt. Och jag finner inga ord. Och hipp som happ, jag vill bara, vi vill bara ta er med på den här resan. För det är så coolt att få uppleva Norrland. Första knottkläckningen. Det är inte så trevligt. Men gäddorna är fantastiska. Vi kan ju tillägga också att vi fiskar älv idag. Och gäddorna står ju på typ 2 meters djup. Ja. Och det är ju inte ens nära någon egentlig lekplakt som man tittar efter. Nej. Det här är de har så steppat ner coolt. och vart de är på väg vet vi inte. Nej. Men det är ju inte alls vart vi trodde att vi skulle hitta dem. Varmt blir det också. Så det är så coolt! Ja, det är helt sjukt. Så nu så bara kör vi en riktigt sån här feel good film. Vi ska bara försöka få er med i det här fantastiska som vi upplever just nu. Jag lovar, Matilda kommer inte börja gråta idag för hon har fått en 10. Det har jag redan gjort. Hannes. Ja. Jag hinner inte ens ta klippbilder på det, Hannes. Första kastet. Du stod och filmade slow motion, va? Japp. Fick du med det när jag bara satte så? Japp. Fasen var coolt. och sen så den bara började röra sig mot mig. Och så jag bara, fasen jag vet inte hur stor den här är. Men den kom ändå in djupt. Och så helt plötsligt så ser jag bara flugan så här. Och ingenting mer. Och sen så bara vänder den upp sig lite. Så ser jag lite det här vita i munnen liksom. Vad fasen var det lämta oven? Och den var ju skitfin. Den är inte störst idag, men den är super fin alltså. Jättestor fisk. Jag vill se den. Ja, men du ska få det. Det är lite så här när man vloggar. Antingen så får man välja, ska man hova eller ska man filma? Och jag vill ju helst filma, men denna gång så bad Hannes mig att hova. Så jag fick väl göra det och det är väl tur. För nu ska ni också få se den här fina fisken. Jag erkänner mig så urpumpad. Jag är så urpumpad och det är helt fantastiskt. Nej! Vad gör du? Den hoppar i. Ja, men då får vi se en hovvinning igen då. Allt för kamera. Åh, kom igen då. Hannes. Jag har en! Ja, så ska man inte göra, mina damer och herrar. Känner du också ganska urpumpad? Alltså, hade den lossnat där så hade det ju varit som det hade varit liksom. Dan är ju redan... Är det 95? 95? Meter? Ja, det är det. Lätt. Okej. Ja, men okej. Den då? Den var inte så himla dum den heller. Nej, jag får ju inte plats med den i bildens. Nice. Där är den. Den försvann en sekund där. Den är 103. Ja, men allt som kunde gå fel gick ju fel. Men då fick vi visa att även Matilda gör fel. Eller Matildas bihäng.
trött jag blir. Men det var ju så kul. Lite entusiasm också här. Vad hände när han hoppade ur hoven? Det är typ andra gången på en vecka. Det är inte så bra. Men den där var ju jättefin. Eller Matilda? Mm. Vad är det som händer, Matilda? Jag vet ju bara att jag inte har tid att ta några klippbilder. Jag vill äta den. Jag tror jag får tvätta mina byxor efter det då. Hannes, det var på riktigt andra klippbilden. Från förra klippet som... Ska du ta några fler eller? Vi åker hem och sover istället. Så ses vi imorgon. Taco banan. Ännu en tidig morgon ute på vattnet och vi är så tidiga så att mina ögon är fortfarande svullna. Nej, det är inte så tidigt, men vi har sovit i tält och inte fått jättebra sömn. Det kanske blev ett väldigt snabbt avslut på dagen igår, kan man tycka. Och ja, det blev det, för då när vi tog upp kameran igår så hade vi redan varit ute och fiskat i 12 timmar och vi var så trötta. Vi fick uppleva någonting av det sjukaste som jag varit med om. Vi kunde på något sätt typ sightfiska gäddorna. Hannes fick en 8 och 8 och han såg den här fisken. Och sen bara lobbade han ut flugan och så såg han den hela tiden och så var till en åt. Fantastiskt häftigt. Alltså det är så coolt. Vi fiskar ju en älv och igår så släppte de över 200 kubikmeter. Idag är den nere i 86. Så vi vet inte om fisket har ändrats. Hur man fiskar eller vart de står eller vilka flugor eller vad som. Men vi är så taggade på att testa det här och få visa er, och än en gång så är det fluga som regerar. För jag såg testa lite spinn igår när vi skulle söka av området och det funkade inte, jag fick det liksom inte att fungera alls. Men idag har vi bara en massa fluggrejer och vi såg några groteska abborrar igår, så vi har med oss abborrgrejer också. Så nu är det väl bara enjoy. Ska vi fånga en stor fisk idag? Jag provar. Jag försöka. Han är inte heller så ska jag göra. jätteimponerad av en kamera i ansiktet tidigt på morgonen, och inte jag heller. Skål där. Skål Hannes. Tycker du om sådana, Matilda? Japp. Är det så? Japp. Är den bättre? Inte jättelite. Ja, men det här är galet. Det här är så coolt, Hannes Rivner. Nej. Precis utanför kanten liksom. Andras rippet. Okej, vi får kolla på reprisen en gång till fast från drönare tycker jag. Och den var ju inte liten liksom. Hur var det, Hannes? Fick inget ordentligt mottug på den, men
Fasen vad de hoppar av. Va? Alltså, vi har lagt oss på precis på den här grundkanten då. Och sen så strömmar det ganska ordentligt utanför. Jag lägger båten så att när man pekar ner med spöet och har rak lina liksom, så ligger flugan precis på kanten. Så att den inte går in för grunt och inte ut för djupt, så man kan försöka fiska den på kanten hela vägen. Så det är egentligen bara att positionera båten när det strömmar på liksom. Och så får man ju flytta sig lite runt i båten beroende på var man vill fiska. Du fiskar lite grundare igår och det funkar ju också några gånger. Och sen så fiskar vi djupare också, så ibland så lägger vi oss lite utanför och sen lite innanför, och så får strömmen sköta resten så att vi fiskar liksom där strömmen går. Eller ja, det gör man ju automatiskt. Så, ja, nej, men det var ju coolt. Första kastet, betesfisken är kvar och gäddorna verkar ju stå här också. Så att... Den var inte liten. Ja. Nej! Vad händer? Den var stor den där. Jag hade slitit upp flugan från vattnet. Nej! Ja. Sitter den? Ja. Snyggt! Va? Det kanske är en öring! Åh, vad roligt! Och kolla vilken tjock! Jädrar vad tjock den är. Den är fin. Den är jättefin. Ja. Oh. Jag fick ta in så mycket lina. Oj, den är lång, Hannes. Den är det. Ska jag hova den eller? Gör det. Aj. Ja, den är inte uppfälld. Det är okej. Men wow! Nu kör den här weedless-flugan igen. Så. Nej. Det är helt absurt. Ja! Tack! Den här är grym ju. Alltså, de är så himla tjocka. Jag vet inte, när man kommer till ett nytt ställe och allting bara har ändrats så mycket. Igår tryckte de ju mer än dubbelt så mycket vatten. Så kommer vi hit idag och blir lite oroliga att kan vi det här fisket? Nej, men kolla, hela flugan är borta. Är det? Ja. Och så kör jag bara en GB Predator, alltså en weedless-fluga från Arex. Oj. Flugan är inte från Arex, men däremot kroken. Ja, kroken. Ja. Precis. Och den här är jättetjock. Spraddlar den? Japp. Jävla fiskare simmar här. Vill du skicka en tång? Ja. Jo. Det här är helt groteskt. Och det jag gillar med de här krokarna, det är att jag får till krokningen så bra på dem. Jag tycker verkligen om dem. Kolla på hur tjocka de är. Alltså. Kolla den, de ser ju missformade ut typ. Jaha. Visa den hit då. Förlåt. Jättefin fisk. Ja, så himla fin. Och bara in med flugan. Ja, Det var någonting som jagade betesfisken här inne. det var det. Hejdå! Det är så ballt. Och det är den här lilla skitflugan. Så då har man har inte så mycket att binda på. Det är bara den här det lilla utrymmet som man har att binda på en sån här. Men så går kroken uppåt och så fastnar man inte. Så jag kör en sjunk 3 över, är det 07? Ja, något Där sånt. uppe. 07, 08. Vad fint ljus det är. Ja. Vi kör igen, älskling. Så kul! Ballt. Wow! Ja! Grymt jobbat. Thank you. Han abborre. Va? Jag tror det.
det är snyggt. Den då? Och den är fin. Alltså? Den är riktigt fin. Alltså? Ja. Ja. Nej. Ja. Vad heter kroken? Ja, där. Favorit. Åh, där du. Och den är fin, va? Är det hårfisk? Fasen var cool. Ja. Ja, den var på först och så missade jag den. Ja, den är jättefin. Ja. Nice! Det är en metare. Är det det? Ja, men. Ja då! Fasen var grymt. Thank you. Thank you. Var det en sån här så kallad finfyrre igen? Det är väldigt, väldigt soligt just nu och vi sa det att ja, men de kommer ju inte stå grunt i alla fall, fiskarna. Så tänker jag att jag kastar upp på det grunda och så första som händer är att jag får en fisk. Det var du som sa det och sen kastade du upp på det grunda. Jag har stått och nött på djupare vatten bara för du sa det nu. Ja. Mm. Och den har bara totalt inhalerat flugan. En riktig fläskis. Alltså vad gör de här fiskarna? Hur blir de så tjocka? Äter mat. Funkar ungefär samma med människor. De är ju starka. Ja, men det är tjockisar också. Alltså. Ja. Aj! Aj! Undrar hur många det är som bryter sina fingrar på sånt där. Au! Au, au, au! Aj! Au! Aj! Han vrider ju runt hela handen. En så kallad fläskis. Tyngd den här också. Alltså snälla, det är så coolt. Kolla på den här buken liksom. 99. Ja. 98. Den går inte hela vägen till 99. Nej. En 98, men alltså kolla. Den här har ätit mycket gott. Alltså de är tunga de här jäklarna. Den står ju. Ja, låt dem bara simma. Jag tror vi bara släpper.
Nej. Jo då. Kom igen! Hejdå! Alltså bara går de ner och ställer sig. Jag var lite trött. Flugan satt ju lite dumt där. Den satt ju rätt under tungan. Ja. Det var inte helt lätt att få loss den, men vi löste det. Vad är det här för något? Alltså innan den här trippen hade inte jag fått särskilt många fina fiskar. Och nu är det som så här. Alltså mina 3 kommande säsonger är fasiken gjorda. Det här är så coolt. På en weedless-fluga. Nu kastar jag ju på det grunda så att det behövs. Sjunk 3 och weedless-fluga. Oj! Ja, den är fin. Hur fin? Över metern? Ja, de är så fantastiskt tjocka. Vikten den. Lite 5 va? Mm. Så! Så fläskis. Verkligen. Jag har inga fingrar kvar. Nice. Så jävla coolt alltså. Väldigt coolt menar jag såklart. Den bet mig. Jag sitter på den kroken. Den var fin va? Nice! Jag var tvungen att övertyga Hannes lite om det här med weedless krok. Första jag faktiskt har provat, första gången jag provat det. Ja, är det hov eller kamera? Ja, det är hov. Hov? Oj! Det ser Hannes aldrig. Jag har inte sett den ordentligt där, men den står bara still. Det är inget monster. Oj, vilken tjockis! Väldigt. Den ser jättetung ut ju. Den är ganska lång här. Den är lång. Den är stor. Den är stor. Varför står den så? Det här är en 10. Klass 10. Ja! Tänk på din hatt nu. Det är ett as. Kom igen då, in i hålet! Jävlar! Jag orkar inte släppa hoven. Den tog inne på det grunda. Nej men alltså. Vi har sett betesfisken hoppa och slå. Det har fått några nu. Och Hannes ville testa en weedless. Hannes kastar in, får ett hugg, missar. Blir lite besviken på kroken kan jag lova, även fast han inte kommer erkänna det. Och sen så bara... Ja!
Där satt den! Jättestora. Jag såg det! Oj, vilken fläskis! Oj, jäklar! Oj, vad tung! Nej men alltså... Alltså jag dör! Vilka sjuka fiskar! Okej. Nej men alltså Hannes, det... Ta en längd på den med. Jag får inte ens in på kamera så folk fattar hur stor den här fisken är. Oj. 110. Nej. Den är 110 Hannes. Är det en vågfisk? I vägen här. En 110? Vad var dina du fick igår? Vi har mätt alla dem. Nej, det är det jag menar. Nej. De måste varit där också. Var den 110? Ja. Där! Ja. What? Den var inte metern där. Jag blir jätteosäker nu. Men nej. Ja, du fick ju flytta hoven. Ja, precis. What? Är den så lång? Ja, den ser ju lång ut i och för sig. Den är sjukt tung. Den väger nog 9 kilo. Är det så pass? Ja, jag tror det. Ska vi väga den eller ska vi... Ja, det är helt upp till dig. Det är din fisk. Ja, men det är väl lika bra så har vi gjort det. Okej. Kolla här. Då har jag mixtrat lite med den här. Vi kan ju blöta ner. Så här då. Du ser inte snygg ut heller. Men det jag har gjort, det är att jag har satt på en tail på den här. Med en titanium wire som då har hängt upp sig lite här nu då. Men då har jag satt, alltså det är dubbla titanium wire och så har jag satt en på varje sida om kroken liksom. Så att de fungerar. Den liksom hugger fisken så biter den ju rätt över och sen så pushar den ju ner den vajern också då. Och det krokade ju faktiskt. Jag var lite osäker men det var inga problem. Den satt ju jättefint. Rätt i mungipan va. Och det här är nog en 4-0 tror jag. Den här wheelers-kroken. Jag vet inte ens att jag kan inte ens prata nu.